Tja! Hallå. Välkomna till videoblogg nummer 15. Har du räkningen? Ja, det är jag som gör siffrorna i början, så därför jag kommer ihåg dem. Okay. Ja. Det var ett tag sedan sist. Det har varit lite mycket sedan RSM framförallt. Ja, det var väl några dagar innan där som senaste gången. Ja. Då stressade vi iväg ett videobloggsavsnitt och sen tar det en stund att landa efter den här sen. Kallar du det för videobloggsavsnitt eller långfilm? Mini-tv-serie. Det var någon som sa att det funkade som podcast och bara lyssna på, så att det säger väl en hel del om längden. Så, nej, men det kanske börjar kalla det för ett dokumentärfilm eller någonting annat. Ja. Det är väldigt soligt här idag. Ja. Som du kanske ser. Jag ser ingenting just nu. Nej, inte jag heller. Jag sitter bara och tänker på att jag ska börja köpa solglasögon. Det säger väl en hel del. Men då är sommaren på väg. Ja, nu hade vi Göteborg. Ja. Det var ju Göteborg. Du och jag och Lisa, min fru, som åkte iväg. Och jag måste ju säga så här inledningsvis att det var jäkligt smart som du kom på med vår karavan. Att du körde före med din bil och roddade upp innan vi kom med lastbil, känns det som, när man kör så här tunglastad med släpet och varor. Ja, när man varit där ett par gånger nu så lär man sig en del hur det funkar med roddning och sådant. Ja. Det tar ju alltid längre tid än man tror. Ja, precis. Så nu när man kom dit gäng timmar före de andra, för att jag körde bara vanlig bil, så var jag nästan monter klar för att de var. Så det var skönt. Det var jätteskönt. Det underlättade hur mycket som helst. Vi har ju så mycket tekniska lösningar som måste funka med webbshop och butiken och sådär med lagersaldon. Så det är lite mer än att bara ta med sig lite spel och hyllor. Ja. Det var ju klart när vi kom. Kortterminaler och allt vad det är som ska vara uppkopplat. Så det var ju smidigaste mässan hittills. Ja, det tycker jag. Och trevligt. Man behövde inte gå och lägga sig klockan 3 och man kunde säga hej till folk ibland också. Lite stressat kände jag mig innan där, men inte som det brukar vara, för det brukar bli sent. Ja, dessutom dagen innan så kom jag hem. Vi hade packat klart jättetidigt. Tack för röda dagar, säger vi. Ja, det kanske var det lite som underlättade. Ja. Att det var en röd dag innan där. Nej, men man fick ju till och med lite hotellfrukost. Ja. Det hör ju inte till vanligheterna. Ja. Vad hände sen då? Ja, vad hände? Jag minns inte. Det är bara allt. Bara blurrat. Alla kunder bara... Wow! Det var full show hela dagen. Ja. Jag vet inte. Fanns det något mer än oss där? Jag vet inte. Nej, men det är klart. Det fanns jättemycket att göra för er som besöker. Ska ni se på, men som utställare, det är svårt att hinna se allt som händer. Ja, man springer på toa och dricker lite vatten ibland. Det är det som man hinner med. Alltså jag upptäckte något som jag lade märke till som var ganska roligt. Flera av våra kunder eller vänner eller vad man ska säga var överlyckliga för att de hade fått kommit in i branschen på något sätt. Hjälpreder eller crew och liknande. Och det är liksom lite som deras högsta dröm att få komma in bakom kulisserna på sådana här mässor och liknande. Medan vi då som jobbar, vår högsta dröm det är att få vara där privat och gå runt och njuta och inte stressa. Så att alla tror att gräset är grönare på andra sidan, kan man säga. Ja. Det får helt enkelt vara fler människor nästa gång. Så får man ha någon halvlek. I hälften så får vi byta plats på kunden och oss. Ja, de tar försäljningen och vi går runt och browsar. Nej, men det var ju kalasskoj där nere. Jag tror ju det bidrog en hel del med videobloggen vi släppte precis innan. Och att vi hade gjort de här två massiva retroinköpen. Det var därför det blev den här vågen som du beskriver av människor. De här grejerna fanns ju inte i shoppen. Folk skulle ju bara kolla vad var vi tog med oss. Av de här två mastodontsamlarna som vi hade köpt upp deras samlingar. Så det var ju högtryck från första sekunden. Ja, det brukar ju vara så på RSM att det är väldigt, väldigt mycket att göra de första timmarna. Men
De sista två så brukar det bli lite mindre. Då räcker med en person i kassan. Men ja. Inte den här gången. Nej. Ni var överallt hela tiden. Mm. Och jag vet inte om det var rekord, men 3,7 hörde jag att det kom. Ja, jag får med att det var 3,6 eller något sånt förra året. Så lite mer människor. Men det är svårt. Det är samma lokal som förut. Så det är svårt att pressa in fler människor. Liksom. Ja. Det kan nog inte bli så mycket mer, tror jag. Nej. Om man tänker på att det var i kö till 5 eller något på kvällen. Ja. Också längre än vad det brukar vara. Vad mer ska man säga? Vi träffar massa trevliga människor. Ja. Både under mässan och efter mässan och umgicks lite grann. Skitkul med alla kunder som kommer och pratar med oss hela tiden vid bordet. Så man står inte bara där som en robot och knappar siffror, utan det är många som vill prata. Blir fotade till och med ibland också. Ja, just det. Ja, det fick vi gruppfoto där. Det var kul. Jag blev ju intervjuad incognito. Jag visste inte att jag blev intervjuad förrän intervjun var över. Men all reklam är bra reklam. Hamnade med där på IGN om oss. Kul. Första gången det skrivs om oss, tror jag det. Och träffa pappas pärlor. Johan. Som han heter. Träffa alla andra människor också. Ja. Hur kul som helst. Och RSM Crewet är jättetrevliga såklart. Och vilket jobb de gör för att styra ihop allt där. Kalleman och Pinge och hela gänget. Så ja, fantastiskt. Ja, det är stor eloge till dem. Det är verkligen årets höjdpunkt för oss, tycker jag. Det är otroligt roligt att vara på den här mässan. Annars, vad var det mer? Vi hittade ju en författare. Ja, just det. Och en ny bok som vi fick med oss hem. Generation 64. Sådana här som jag brukar kalla för mikroförfattare. Eller inte mikroförfattare, mikroförlag. Mm. Sådana här små nischade böcker som SCN-boken och Historien och Sega och allt sånt här. Som vi tycker är jättekul att ha i vårt sortiment. Så han var där nere och krängde den och vi köpte alla böcker han hade kvar. Så de finns nu i vårt sortiment för samma pris som på mässan. Ja. Peter gillar att shoppa, som jag sett många gånger. Och vi åkte dit för att sälja grejer till er. Men ja, vad var det du lyckades göra? Jag skulle bara gå iväg och hämta våra exemplar av den här filmen. Vad heter den? Fyrkantiga ögon. Precis. Men stötte in i några välkända ansikten på vägen dit och det slutade med att vi länsade i princip det de hade kvar från sitt bord som inte hade blivit sålt. Så jag var lite orolig. Även om man är egen företagare och hej och allt det här, så är ju min fru som är där med mig. Så det är lite krystat när man kommer tillbaks till henne och har med sig så mycket grejer, speciellt i och med att hon har hand om ekonomin, men hon tog det ganska bra. Ja, det var ju inte... Det var inga dåliga titlar. Nej. Bra grejer. Ja, vi vill ut merparten av GameCube-titlarna ganska nyligen på Instagram, om ni följer den, för några dagar sedan till exempel. Och det var ju snorbra spel helt enkelt. Så det förstod hon. Och vi hade ju sålt ganska mycket, så att vi kanske började fylla på lite. Ja, nya rekord igen. Ja, men lite otippat att få med sig grejer hem. Ja. Annars, det enda negativa jag kan säga är att det blev inte så jättemycket filmning därifrån. Vi avslutade det här, tänkte jag, med en liten rulle därifrån. Men vi hann inte komma ifrån så mycket som jag hade hoppats. Vi var en man, eller en kvinna, eller en hen, mer än normalt. Och det räckte inte. Jag trodde att det skulle göra det. Att jag skulle kunna smita ifrån lite då och då och filma roliga händelser. Men det blev väldigt lite. Och om det känns som att det är lite besökare, så beror det på att jag filmar. Enda gången jag hann att filma var precis innan det stängde. Så då var det lite glesare med folk. Men så fick vi med en liten rolig grej med kön också, som man får se i videon. Ja. Och det var väl det. Och nu går vi längtar till nästa här sen. Ja, ses nästa år. Ja. Så tycker vi ser den här lilla korta filmen. Ha det bra tills dess.
Keep it real. Det var bra, va? Mm. Vad jävligt bra, tycker jag. Tjena, vi står utanför Retrospelsmässan 2015 nu och vädret är allt annat än trevligt. Och det är 6 timmar och en kvart sedan mässan öppnade. Det kanske är mitt ekipage i vägen här. Och det är fortfarande jättelång kö. Så att vi ska försöka boosta köns moral lite grann i det här regn och vädret med goodie bag. Tyvärr så innehåller den ingen paraply. Men häng med.
Hej och välkomna till kvällens Aiko-nyheter. Det är juni månad och det är dags för fler spelreleaser. Det är varmt, så vi kan börja med HOTS. Alltså det vill säga Blizzards MOBA-spel som precis har släppts när ni ser det här. Heroes of the Storm som, ja, allting började ju på Blizzards Warcraft 3, så ja, nu vill de med i kriget igen. Så Heroes of the Storm slåss med hjältar, PvP, alla vet ju vad Dota och LoL är liksom, så ja, det här ska vara lite mer teamwork i det hela helt enkelt, med att alla går upp i level och så tillsammans, tjänar pengar och så vidare som ett lag och inte som individer. Det, ja, skitbra säkert, inte provat för. Vad har vi sen? Elder Scrolls Online har ju funnits ut ett tag, men nu kommer det på Next Gen-konsoler. PlayStation 4 och Xbox One. De gjorde ju det här till free-to-play för ett tag sedan, och det kommer även vara så nu på de nya konsolerna att du betalar ingenting extra utöver de månadsavgifter som du redan betalat till PlayStation eller Xbox för att få spela online helt enkelt. Elder Scrolls Online är ett MMO som ja, baseras i Skyrim och Daggerfall och Oblivion och allt vad världarna nu heter. Massivt stort och ja, coolt spel helt enkelt. Vad har vi mer? Jo, när man var typ så här liten, då älskade man dinosaurier. Och det gör man väl visserligen fortfarande också, men nu kommer det här lite hype här igen. Det är dags för Lego Jurassic World som kommer komma ut här samtidigt som filmen kommer ut på bio helt enkelt. Kommer till de flesta konsolerna och man får faktiskt spela som dinosaurier den här gången också. Lego-spelen är ju fantastiska spel redan sedan innan, och med dinosaurier så kan det inte bli sämre helt enkelt. Man får en, ja, riktigt grymt co-op blir också dessutom. Jag tror väldigt mycket på det här spelet faktiskt. Det kommer nog bli det hetaste den här gången, eller? Vad ska vi visa på? Att kanske nästa spel är ännu hetare. Det är Batman vi pratar om såklart. Rocksteady är tillbaka och vi får se om de kan visa vad Batman är. Vad Batman Arkham-spelen, alltså Arkham Asylum, Arkham City, skitbra spel. Och nu de här med Arkham Knight som kommer vara gigantiskt. Vi kommer få ta hjälp av Batmobilen för att ta oss runt i själva Batman-världen. Och Batman kan flyga lite mer genom nya funktioner och så spelet, just för att världen är så himla stor. Det är inte bara Arkham City den här gången, utan det är hela Gotham City man får utforska. Och vi får se nya och gamla kända figurer i spelet helt enkelt. Grymt, kommer på Next Gen här den 23 juni. Ja, bra spel. Vad har vi sen? Ja, vissa av er kanske vet att jag är en Final Fantasy-samlare, men ja, Final Fantasy 14 och Reborn var inte riktigt ett spel för mig. Alltså, jag gillar MMO-spel, men jag fastnar inte i det. Visst, det är kul, det är mycket som går att göra i spelet. Nej, jag vet inte, men nej, jag fastnar inte riktigt. Men nu kommer expansionen till det här spelet. Och nya jobb, nya nivåer helt enkelt, och nya områden. Självklart har jag bokat spelet, ja, det måste man ju när man är Final Fantasy-samlare. Men gillar du Final Fantasy 14 redan med Born, så tog jag Final Fantasy 14, Heaven's Ward, kommer ut alldeles strax. Så glöm inte bort det. Vad var sen? Det var något Borka sa att jag skulle prata om. Jo, Yoshi, Woolly World, jättesött spel, helt, alltså galet, det är fantastiskt. Och till det spelet så kommer det även små amiibo-figurer, Yoshis i olika färger, jag tror det är blå, rosa och grön. Och
helt gjorda i garn. Vi har precis fått reda på att vi får fler än vad vi trodde från början. Så de finns uppe på hemsidan för bokning, både namnbjudelserna och kollektivet. Men Joshua World, mysigt spel, mysigt plattform. Vi hoppas att Joshua får en revansch här nu till Wii U när det släpps i slutet på månaden. Vad har vi mer? Payday 2 kommer ut. Det har funnits ett tag på de gamla konsolerna. Och jag vet att Peter älskar spelet online, multiplayer. Du är rånare, ska gå ut på att försöka ta så mycket pengar som möjligt helt enkelt. Eller konstverk eller liknande från olika grejer. Svensk tillverkat dessutom. Fått väldigt, väldigt stor bra kritik. Men nu kommer det alltså till de nya konsolerna. Och det var nog allt för juni faktiskt, tror jag. Det kommer lite andra småspridda skurar också, men det var de största artiklarna. Ja, juni är ju en het spelmånad av andra anledningar också. Det är ju E3 som utspelar sig alldeles strax i Los Angeles. Och ursäkta, spelar du in nu? Ja. Oj, förlåt att jag bryter, men när var det ditt plan gick? Det var väl 5:00, hör för mig, 17:00. Klockan är 4:10 nu. Nej. Jo. Jag tror tiden har sprungit iväg för dig. Oj. Ja. Jävlar. Jävlar! Ja, det hann precis. Men som jag försökt säga var att det är E3 alldeles strax och jag sitter på planet här nu på väg. Stannar till i London men drar vidare till Los Angeles sen. Jag kommer försöka hålla er uppdaterade med allt som kommer att hända. Så följ oss på Facebook, Instagram. Ja, vi ses där. Så ja, hej då. Ses i Los Angeles. Tjena, välkommen till nya Borkas pärlor 2.0 eller någonting. Yes, nu idag kör vi en liten superspecialare. Det är nämligen Borkas pärlor ungefär. Jag blev helt lyrisk när jag såg det här först i början. Och nu när sakerna har anlänt så är jag ännu mer lyrisk. Jag har fått hitta lite god saker. Ja, har du världens bästa inköpare eller? Ja, precis. Mr. Kaufmann här, eller Kaufmann, och hans fru reste till Tyskland förra året, till Gamescom. De hittade ni hittade en leverantör från ett annat land till och med. Och de hade lite... Spänningen byggs upp. Ja, de hade lite gamla saker så att säga i lager som legat typ 20 år. Jag vet inte hur det blir det där. Det är alltså vi snackar om. Det tog i alla fall 10 månader att få till den här affären. Ja, precis. Dålig kommunikation med språket eller något. Eller så visste de att det var bra grejer som de inte ville släppa hur som helst. Ja, men jag tycker vi hugger in här. Så stanna kvar här på kameran ska ska visa lite. Nej, stanna kvar. Stanna kvar kamera. Det är ingen sneak peek här, vet du. Jag vill. Första har vi. Helt spelas ny NES 4-score. Inte så här jätteupphetsande, det är spansk version. Då kan ni börja ana vilket land det kommer från. De här, Norge. Precis. De här är spelas nya. Vissa kommer jag öppna nu, de här, men vi kommer inte sälja dem. De här kommer fotas. Vi har flera. Vi har det så att det inte tar lugnt, andas. Så att här liksom... helt spelas nya då. Så, jag känner lukten av... Inte lukten mot kameran så vi får se innehållet. Så luktar nytt, härligt. Luktar 80-tal. Inte gammalt? Nej, luktar fräscht, kanske gammalt. Huvudfrisyrer och Europe. Ja, så att det var inte the tip of the iceberg. Kommer nästa här. Ta-da! Super Controller hade jag faktiskt när jag var liten. Officiellt initierad av Bandai.
man sätter typ en spak och gör så här typ. Är den spansk? Nej, det är den faktiskt inte. Samma i Sverige. Där är samma i Sverige. Är det här Sverige. Lite 80-tals damm jag ser här på ovankanten? Det var det. Ja. Där var det lägga isolerat i en kartong typ så här. Men det är så att vissa av alla europeiska länder de fick så här bara den här varianten typ att det var engelska på alla. Så att det här är samma som såldes i Sverige kan man säga. Så att det var lite cool faktiskt. Så den kommer vi sälja. 200 kronor kommer vi ta för den. Diding! 199. Ja, okay, det låter mycket mindre. Nu tar vi annat. Tada! Nets cleaning kit. Nu kan ni börja att tvätta era 8-bitare maskiner. Det är alltså den här. Den är spansk. Men det här kör man i alla fall. Man får lite så här dynor och kuddar. För hur ska man förstå manualen hur man använder det? Det förstår inte jag. Jag köpte den här svenska varianten när jag var liten så jag förstod inte heller. Men för det här? Ja, nästan. Men jag vet tips var att min granne han lånade en sån här och sen när han kom tillbaka med den var den helt svart. Han hade doppat hela skiten i vatten och hans näst mådde nog bra. Här ser man kuddarna. Tydligen ska man inte doppa dem i vatten, man ska stryka på lite vatten. Men ja, jag vet inte, hans 8-bitar är nog död. Så helt spridans nytt. Nice. Kan man cleana connectorn lite då? Det är god saker. Vad ska vi ta med härnäst? Jo, vi har funnit helt spridans nya 8-bitar kontroller. Och det har ni sett någon instabil på. Helt spridans nya. Jag har skruvat isär dem. Ja. Det är bulkform så att säga. Kolla att det verkligen är original. Mm. Så att där är så att vi har ett par såna nu. Vi gissar väl på att det här kommer från någon två player pack som det fanns konsoler av. Det är mycket möjligt för att vi har fått tag i en hel del. Nu ska vi se. Jag tar bästa tar jag sist faktiskt för att den är så cool. Men nu kör vi något som Konami släppte i Japan. En Hyperboy! Ja, vad kan man säga? Joystick och förstoringsglas till gamla Gameboy. Och här är japanska varianten som distribueras. Jag vet inte om den kom ens i Sverige, men den officiella japanska i alla fall. Den är också sprillans nytt. Vi kan kolla här lite. Om jag ska öppna. Oh! Styrofoam eller Frigolite. Japansk manual. Och till med batterier. Jag vet inte hur bra de här funkar. Jag har legat 20 år minst. Så det är fina god saker. Det här ska bli spännande att testa någon gång. Kostar? 700 faktiskt bara. Som taget. Så att Hyperboy it is. Ja. Yeah. Nu ska vi komma finns till... Finns det inte någonting nyproducerat som heter Hyperboy nu? Den här tredjeparts bärbara... Jag vet inte faktiskt. Nej. Förmodligen är det så. Men nu kör vi... Vi fick inget tag i spel också. Yes, för att vi är ju spel och sånt. Det här var sånt. Nu kommer spelet första. Red Racer! Du. Helt spelens nytt. Med 3D-glasögon. 3D som är så trendigt, ja. Det är ju perfekt. Jag tror det var första Squaresoft-spelet som släpptes, eller Square heter de då. Kanske till och med Hinobu Sekiguchis första spel, kommer inte ihåg riktigt. Men där är alltså spelens nytt, och det är inte SCN, men kanske är det. Men vi får se, vi öppnar lite. Kolla här. Ooh, nice. Det står GPS. Och det är ingen riktig GPS-tracker i den här förpackningen tyvärr. Men GPS betyder, kan man säga, universal Europa release. Den här kunde säljas i flera länder. Så att då är det lite högst intressant här saker jag ska visa här. Här har vi 3D-glasögon. Riktigt nice. Sen har vi en manual också. Det är aktivt på engelska. Ja, eller hur? Går på batterier. Manual på engelska.
Här är en kassett. Och det här är något jag aldrig sett faktiskt förut, men ja. Men vi ser här. GPS. Och vad ser jag på baksidan? SCN! Det är coolt det. Jag kan inte hela historien faktiskt. Om någon där ute vill så, men det är möjligt att Bergsala fick sådana kassetter och sen klistrar på en annan lapp här på framsidan. Mycket möjligt. Så det var Rad Racer. Nu kostar vi... mycket pengar. 700 spänn kommer vi ta för den. Jag tycker inte det låter mycket. Nej, det är för ett nytt spel. Det är inte SCN, men det är typ SCN. Säger vi. Nu tar vi Cheese Master, som jag brukar kalla det. Också helt spelens nytt. Och där är också GPS på. Includes discounted membership to US Chess Fund Federation. Har du skickat in den eller? Nej, jag vet inte. Okej, där allt så här ser liknande ut på den här faktiskt. Och det är SCN också på kassetten på baksidan. Just. GPS på framsidan och SCN på baksidan. Så det är så här, awesome! Och sen är det på engelska. För vi vill ha de här spelen istället för att stå på något annat språk, så vill vi att det ska vara på engelska. Det fanns ju fler spel att ta in, men ja, då det, på engelska. Nej, inte så. Fodralen, men det kanske kommer senare. Det beror på hur bra det här säljer. Så att, sen har vi också en kartong. Original GPS-kartong. Det är alltså en original Nintendo. Med en original Tape Nintendo från 80-talet, kanske 90-talet. Sen har vi lite Rad Racers. Vi har många. Så att vi möjligtvis ska sälja en sån här bulk. Jag tror att några av er där ute vill ha faktiskt den här. Kontakta oss och lösa. Ja, precis. Maila, whatever. SMSa Barka eller ja. Whatever. Men nu kommer vi till det bästa. Fast det är sämst egentligen. Men det är bäst. Vi har en Sunsoft. Det är stereo speakers till gamla Gameboy. Lanserat av Sunsoft, de som gjorde så himla bra 8-bitars spel. Det är svårt att se att det här är det bästa efter två SCN-spel. Vi tog ganska få av de här. Vi kommer ta mer. För att jag upptäckte någonting som är jättekuriosa. Jag stod och hoppade typ i 5 minuter och hade adrenalin i kroppen hela dagen efter det. För det var så himla awesome. Aldrig varit med om något liknande awesome faktiskt. Här är förpackningen. Gameboy La Vica Capo. Ja, spanska. Jag kan inte spanska. Och man finns ångknapp. Finns det med batterier insatta? Nu kollar vi här. Vad är det för batterier? Jo, det är Super Mario World batterier. Eller Super Mario Bros. 4 står det där. Och det står Konami på dem också. Hur awesome inte det alltså. Aldrig sett något liknande. Här har vi alltså. Och det bästa är att den här är fortfarande funkar. Vi testade vår batterimätare och de var fullade. Eller de var full eller krut på de här. Det är ganska galet alltså. Ja, det är det. Alltså det är så coolt så att jag starknar verkligen. Konami gjort batterier, förmodligen från Japan. Jag vet inte, det står på engelska allting. Men det, jo det Mazda, eller Made in Indonesia till och med. Sen att det står också Super Mario Bros. 4 Super Mario World, sen står japanska där. Så att ja, det känns som nästan man ska sälja den där batterierna separat, jävligt dyrt. Men jag vet inte. Har vi någon pris på den där? Nej, vi hade pris att den skulle vara riktigt billig tills jag såg batterien. Då tyckte jag att fan vad coolt, såg billig kan inte vara. Men kanske typ 200 spänn. Jag får kolla. Jag ser, när ni ser allt det här så finns allt uppe i våra webbshop faktiskt. Så att utom den här bulk NES Red Racer kartongen där. Den får ni köpa separat. Jag tror några av er samlare vill ha en sån här faktiskt. Så att yes. Så där var allt från vår hemliga leverantör i ett annat land. Ett hemligt annat land. Jag kommer inte säga det landet. Men ja. Ni kan lista ut det. Sonido Estrella.
skitsamma. Men det är i alla fall, vad kan man säga, Club Nintendo, allas det landet. De hade lite saker kvar i sina kontrainer. Så nu börjar man, ja, men tyvärr, det var hemliga liten loot. Ja, så att det var allt för den här gången. Jag hoppas att ni är lika lyriska nu som jag är. Och se till att köpa. Den här kommer finnas i shoppen. Den kommer gå fort som skjutsingen. Vi tog ganska få, men vi ska köpa fler. Och batteri, ja, bara för batterier liksom. Så det är awesome. Så att det var allt för denna Borkaspärlagång. Så att vi episka syns... Borkapärlor. Ja, epic. 20 år plus saker. Det trodde ni aldrig. Så att jag... Det här jobbet är nice ibland. när jag inte får spö av chefen så mycket. Yes, så att vi syns. Keep it real. Boosh!